Hallå Göteborg! Det fan vad kul att vara tillbaks! Här har vi ju aldrig spelat förut, faktiskt. Musikens hus då. Det är vi som är Armory från Hisingen, Göteborg. Och vi fyller ju nästan år då. Eller vi gjorde det, det blev lite försenat, men vi är snart 11. Vi tänker fortsätta denna kväll med era önskelåtar, och det här är en ny låt. Det här är A Message from the Stars! We'll be right back.
Ja, det är ju så då att den här spelningen blir ju oavsiktligt lite Return to Memory Lane. Spela gamla låtar vi inte har kört på flera år, ens repat. Nu har vi gjort det, som tur var. Det var gott att köra här. Det här är en låt från vår platta som heter The Search. Den är lite speciell för det är också den enda låten som inte är på engelska. Utomjordisk dominans! Låten heter givetvis Utomjordisk dominans! Visst att ni fattar det utifrån!
Vi återgår till ett kommande tema för denna kväll. Låtar vi inte har spelat på flera år. Den här låten var ganska tidig för oss. Men de är med på vår första platta, World Peace Cosmic War. Den här låten är konstigt nog inte om utomjordingar eller rymden, utan om motorcyklar. Det här är Baby Dad! Yeah.
and 24 hours, we will begin a mass invasion. Vi har fått besök. Ja, ge oss en info! Rök ut de jävlarna! Nej, det var inte så. Kommit fram till kvällens mest otippade låt. Denna låt har vi fan aldrig någonsin spelat live. Den har knappt lämnat replokalen. Men jag tänker så här, den är ganska lätt att lära sig, så att
Ni kommer nog kunna sjunga med till refrängen trots allt. Denna låt heter kort och gott Midnight. Let me in the
oss upp på scen. Thank you.
här låten skrevs för 9 år sedan. Och den handlar givetvis om vår älskade hemö på andra sidan ån. Älskade Hisingen Island. Så nu vill jag att alla ni där ute som vet, sjunger med i refrängen. Det är inte svårt, det är 3 enkla ord för att hylla Hisingen. För det var det. Speed! Metal! Sista låt var vi för er.
Tack så mycket.